Hej allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt på Gravid vecka för vecka. Gud, min röst är lite hes just nu. För att jag och er är väldigt trötta. Det är väldigt sent på natten. Men vi har en anledning. Vi har varit uppe och monterat upp vår nya vagn. Okej, inte jag. Jerry har gjort det mesta. Det är han som filmar just nu. Men som sagt, vi har ju inte avslöjat vilken vagn det var vi körde på. Så vi tänkte att without further ado, vagnen som vi köpte blev Silver Crosswave 2020. Som jag har väntat på den här vagnen. Jag var lite orolig att den inte skulle komma i tid eftersom att vi fick den ganska nyligen. Och jag är i vecka 37, vilket innebär att BF är om 3 veckor. När ni ser det här är det om 2 veckor. Så att ja, jag var lite orolig att den inte skulle komma i tid, men den kom till slut. Och vi är väldigt nöjda. Och idag får ni även en chans att se den i dubbel duo, eller vad man ska säga, format. Det gjorde vi inte när vi var i affären. Men nu har vi monterat den så. Dock är det inte så här vi kommer vilja ha den. Vi vill ju ha den så att liggdelen är upp till och den här sittdelen är vänd åt andra hållet och ner till. Men vi kommer behöva köpa ett par andra adapter, märkte vi, när vi monterade upp den, för att just nu går inte det att fästa den där nere. Men det ska göras. Den är supersnygg. Jag är väldigt nöjd med utseendet. Det var en av anledningarna till varför vi lutade oss mot Silver Crosswaven. Sådana saker som bara så här konjak, läderhandtag och jag vet inte, själva färgen. Vi valde färgen granite eller granit, jag vet inte hur den uttalas. Alla de här små grejerna som att man kan kika på hur Noelle har den när hon sitter där. Saker som att hon också har lite ventilering. Och det har även lilla syster. Om man kollar här så lyfter man bara på den här lilla grejen. Och så ser man lilla syster också få lite luft om det så skulle behövas. Alla de här små grejerna och saker som gjorde så att vi kände såhär, nej men den här vagnen är nice, vi kör på den. Och om vi ska kika lite närmare, gud, så har vi sittdelen här. I och med att Noelle sover så körde vi lite impulsivt med en liten elefant som försöksperson. Det som är så nice med den här vagnen, det är att den kommer med lite sån här åkpåse som man kan ta av om man vill. Och då är det bara lossa här. Och så lyfter man här. Och så där. Så ser man hur det ser ut där inifrån. Och den är väldigt lätt att fästa. Det är bara att trycka på den här. Och hej. Så kommer de loss. Och sen när man ska fästa den så pop. Och pop. Så är man fastspänd. Och ju mer Noelle växer så går det också att skjutsa upp de här, ska man säga, säkerhetsbältena för att passa så att de kommer fint mot hennes axlar. Det gillar vi. Och så går det även att justera. Skedde en liten olycka där. Ripp våra fina juldekorationer. Julen hände inte så slut så att det är... I alla fall. Den här går även att justera. Jag kommer dock inte ihåg hur man gjorde det. Vet du? Kommer det finns en spak här ändå. Ja, så då kan man även fälla ner den och fälla upp den om hon har somnat. Och även den här går att luta bak om jag skulle ligga och sova. Så då är det bara... Eller så. Och så har vi den här UV-skyddsdelen här framme. Som man kan ha. Och så kan man skjutsa fram den. Bam! Skyddad från solen. Och kommer vi då till liggdelen så har jag faktiskt inrett den lite redan. Här inne har jag lagt en liten kudde som vi fick från vårt babynest och en varm filt. Och så har jag, det här är faktiskt Noels gamla snuttefilt Dino, som vi tänkte att varför inte bara pass it down till lilla syster. Som ni ser så har hon också en, det är inte en åkpåse, men det här är liksom skyddet och den går ju också att ta bort väldigt enkelt, samma princip. Men vi väljer att ha kvar den för att hon kommer ju första februari, om hon kommer som planerat. Och då är det bättre att hon är lite varm
Jag kan prata om den här vagnen i flera år. Vi är väldigt nöjda. Stort utrymme och förvaring här ner till. Sen så har vi min favoritgrej och det är skötvagnen. Skötväskan. Just det. Så ni ser att jag är trött. Jag behöver sova, men vi fortsätter. Och det som är så nice med den här, det är typ att de har, det är inte riktiga knappar utan det är magnetfästen. Så att den är väldigt lätt att både öppna och fästa. Behöver inte ens göra någonting själv. Det här var den gamla skötväskan som vi hade med Noel. Och ja, som ni ser, det är väldigt stor skillnad. Den känns nästan som om den är halva storleken. Det här är Silver Cross Waves egna babyskydd. Och den är minst lika fin som vagnen själv. Vi visade ju redan lite i affären om hur den funkade. Och det var ju liksom väldigt enkelt att justera här. Och så låser man den här, boop, och lossar på bromsen på samma sätt. Jag kan tänka att det är många av er som undrar varför vi valde att köra med Silver Cross Wave istället för Bugaboo Donkey Duo, så var det andra alternativet. Och det vi märkte i princip, det var att under vår betänketid så stötte vi på ganska många vagnar av båda varianter, alltså på bredden och på längden. Och det vi märkte, det var i princip att alltså en vagn på längden funkar bättre i våran vardag. Vi bor exempelvis i en lägenhet, en liten tvåa. Och den här vagnen, den är ju så pass att vi kan liksom bara slussa in den i något hörn. För att vi får inte plats med vagnen i vårt barnvagnrum. Så den går liksom att slussa in här ganska enkelt. Nu ligger åkpåsarna där så jag tänker inte skjutsa in den. Men sådana saker är saker som gjorde så att vi valde att köra på längden istället. Många klagade på att Silver Cross vagnar, att deras hjul är lite stela och hårda. Men det här är som sagt en Silver Cross Wave från 2020. Och då har de återgärdat några av de klagomål som kunder haft tidigare. Och fixat punkteringsfria och mjukare däck. Och de har även gjort vagnen i helhet mycket, mycket lättare. Så att den ska vara lättare att ha att göra med. Och då kände vi så här, men då så, gud, då är ju, då är det menat. Det blev den här vagnen helt enkelt och vi känner oss väldigt, väldigt nöjda. Den bästa egenskapen med den här vagnen, som jag tycker personligen i alla fall, är att man får en mugghållare på köpet. Det fick man inte med Bugaboo Foxen, jag var tvungen att köpa till den själv. Så att det här gjorde mig väldigt glad för att jag märkte med Noel att det behövs. Det är faktiskt det jag har att säga om vagnen. Om det är någonting ni undrar eller så skriv i kommentarsfältet. Jag hoppas att ni har haft lika kul under den här videon som jag har haft bara med att visa er vagnen. Jag avslutar som vanligt med att visa magen. Gud, får jag sammandragning. Kanske ni kommer få en sån här bild. Magen ser alltid ut som en typ så här kanonkula så fort jag får en sammandragning. Men, hörni, här har vi magen vecka 37. Nu är det som sagt 25 dagar kvar till BF. Här har vi den framifrån. Vi väntar ivrigt på att lilla syster ska komma. Och nu när vagnen är här så är vi mer än redo. Du får jättegärna komma. Jag önskar er alla en trevlig helg och så ses vi nästa vecka. Då tänker vi nämligen visa er en liten house tour. Där vi inriktar oss på tjejernas lekhörna och deras sovrum. För där har vi gjort lite förändringar. Hoppas vi ses nästa vecka. Ni får ha det bra. Hejdå!